Efter Måns line-up, vi börjar med Hammarby, lagkapten nummer 20, Nahir Besara. Målvakten Johan Erhan, 2 Hampus Skoglund, 4 Victor Eriksson, 5 Svante Däcken, 6 Pavle Vagic, 8 Fredrik Hammar, 9 Josef Berabi, 22 Marcus Karlsson, 28 Mosomana Torén och 30 Shakir Dinas. Hemmalaget AIK, lagkapten för laget nummer 5, Alexander Milutinovic. Känner jag också varmt välkommen till nationalen.